Hej och välkommen till den här yogaklassen. Jag heter Caroline. Vi kommer köra ett yogapass idag. Antingen för dig som testar yoga för första gången. Eller så kanske du har testat yoga förut. Det borde funka för båda. För både och. Jag kommer idag göra yoga där vi jobbar sittande, knästående, stående och liggande. Och tänk på att alla är olika och de här övningarna kanske inte alls funkar likadant för dig som de gör för mig. Så anpassa gärna övningarna om det är någonting som är annorlunda för din kropp. Du kan också tänka på att om det är något som gör ont och inte alls känns bra så hoppa hellre över det och gör någonting annat eller gå in i nästa övning. Så det behöver inte vara perfekt. Utan gör ditt bästa. Bara haka på. Okej. Det som du behöver för det här passet. Det är egentligen bara dig själv och lite bekväma kläder. Om du har en träningsmatta så kan du använda den. Jag har en yogamatta som jag sitter på. Annars kan du sitta direkt på golvet. Du kan också göra den här första delen av passet som är sittande. Den kan du göra sittande på en stol, i rullstol, i en soffa. Du kan sitta direkt på golvet eller så kan du sitta på kuddar eller ihopvikta filtar eller handdukar. Så om du vill ha en kudde, en filt eller handduk till hands så kan det vara bra, men du måste inte ha det. Så första delen av passet kommer vi sitta. Och det är flera övningar. Så det viktigaste att tänka på här är att hitta en position där du kan sitta med en rak rygg. Och alla övningar som vi gör idag så kan du ha med dig att det ska vara lugnt och kontrollerat. Så känns det som att det går fort fram, ta det lugnt och stanna av lite grann och hoppa på igen där du känner att att du är redo och ta pausen när du vill. Så det ska vara lugnt och medvetet när vi rör oss. Och andetaget, det är egentligen det allra viktigaste, att du andas. Så jag kommer instruera att vi andas genom näsan. Men om du känner att det funkar inte för mig, så strunta i det. Och andas genom munnen. Så vi börjar. Okej, så jag sitter på golvet med korslagda ben, alltså skräddarsits. Du kan prova det eller att sitta på knä. Eller som jag sa innan, på en stol, rullstol. Det spelar ingen roll. Bara du kan sitta med en så rak rygg som möjligt. Att sitta på en kudde hjälper ofta väldigt mycket för att komma rak i ryggen. Placera dina händer någonstans på benen, i knät där det känns bra för dig. Och börja med att blunda, sluta dina ögon. Vi sitter här en liten stund och bara känner in den här positionen. Känner på den raka ryggen. Tunga händer. Sänkta axlar. En lång nacke. Andas djupa andetag. Och om du vill kan du lägga en hand på magen och känna hur den rör sig när du andas. Varje gång du andas in, tänk att du fyller hela magen och lungorna med luft. Och andas ut och töm ut all luft. Placera händerna någonstans där det känns bra för dig. I knät, till exempel. Och börja med att tippa huvudet åt höger. Så höger öra strävar mot höger axel. Dra in hakan lite grann så att du hellre har ansiktet lite neråt framåt än bakåt. Höger öra strävar mot höger axel. Och sträck ut vänster sida av halsen och nacken. Så det här blir en stretch för sidan av nacken. Kommer upp till mitten med rakt huvud. Lång rak nacke.
och tippar över vänster öra mot vänster axel. Så samma sak andra sidan. Vänster öra mot vänster axel. Det är svårt att nudda vänster axel, så tänk mer att den strävar ner mot vänster axel. Och dra in hakan lite grann så ansiktet kommer lite mer framåt, neråt, istället för bakåt. Sträcker ut höger sida av nacken och halsen. Så här är båda axlarna sänkta. Du sitter rakt med ryggen, det är bara huvudet som tippar åt sidan. Och kom tillbaka upp med huvudet rakt fram. Du får gärna fortsätta ha ögonen slutna om du vill. Placera händerna framför hjärtat. Handflatorna pressas lätt ihop mot varandra. Fingrarna pekar rakt upp. Tummarna nuddar bröstbenet. Och armbågarna strävar ut åt sidan. Sänkta axlar. Den här positionen kallas Anjali Mudra. Så om du har yogat förut kanske du känner igen det uttrycket. Anjali Mudra. Med rak rygg, låt nu huvudet tippa framåt. Som en liten bugning, bara med huvudet. För att sträcka ut nacken. Så ansiktet ner mot händerna, lång rygg. Och andas. Håller kvar den här positionen. Lite till. På nästa utandning kom upp med huvudet och släpp ner händerna. Och om du vill kan du öppna ögonen. Jag ska också säga att under hela passet kan du ha ögonen slutna. Du behöver inte se vad jag gör, utan jag guidar dig med min röst. Nu sitter vi rakt i den här utgångspositionen. Jag sitter med korslagda ben som sagt, men du kan sitta kvar som du sitter. Lång rak rygg. Och tänk att det är någon som drar ett hårstrå på toppen av ditt huvud så att du verkligen får en lång, stolt hållning och en rak, lång nacke. Så man kan tänka att man drar in hakan lite neråt. Det ska knappt märkas, det är bara pyttelite. Från den här positionen så ska vi nu göra en rotation. Så värma upp ryggen, mjuka upp ryggen lite grann. Då tar vi höger hand och placerar på vänster knä. Eller utsidan av vänster knä kan man tänka. Och vi ska med den här raka stolta hållningen rotera åt vänster. Så överkroppen roterar åt vänster medan underkroppen är helt kvar. Båda sittbenen kvar mot underlaget. Bara överkroppen vrider åt vänster. Som att du ska vända dig mot någon som står bredvid dig. Eller snett bakom dig. Placera vänster hand någonstans där du når. Jag sätter mina fingertoppar i golvet strax bakom mig. Lång rak rygg. Axlarna och bröstet strävar åt vänster. Och om det känns okej för din nacke så vrid huvudet ännu mer åt vänster. Över din vänstra axel. Lång rak rygg och nacke. Bara en rotation. Andas in. Och på en utandning kommer vi fram till mitten. Och gör andra sidan. Vänster hand på höger knä den här gången. Och vrider åt höger. Placera höger hand någonstans där det känns bra. Jag har fingertopparna i golvet bakom där jag sitter. Och om det känns okej vrider huvudet vidare åt höger. Alltså mer åt höger. Mot din högra axel. Tänk på den här långa nacken. Den raka ryggen. Och om du släpper dina händer. Se om du kan sitta kvar i den här rotationen. Så om du låter dina händer släppa från golvet. Eller låret där du håller din hand. Så ska du kunna hålla den här rotationen. Så det är mycket mage och rygg som jobbar. På nästa utandning kommer vi fram till mitten. Och så gör vi samma sak en gång till på varje sida. Samma sak. Höger hand på vänster knä. Vrider åt vänster. Och kom ihåg att andas.
Och på nästa utandning kommer fram till mitten. Sista gången så gör vi andra sidan. Vänster hand på höger knä. Höger fingertoppar. Nudda marken eller någon annanstans som känns bra. Bröstkorgen och ryggen vrider sig. Överkroppen vrider sig åt ditt höger. Och sittbenen kvar i golvet. Tänk på att ha sänkta axlar. Och andas. Och på nästa utandning, kom fram till mitten. Bra jobbat! Det är mycket att tänka på. Och det gör också yogan speciell. För då kan man, tycker jag i alla fall, det är lättare att släppa andra tankar och vara närvarande när det är så många olika saker att tänka på. Och dessutom att andas hela tiden. Så det, jag förstår om man känner när man är ny att det är väldigt mycket att tänka på. Men oroa dig inte för det. Det är träning bara. Och lita på att jag guidar dig med min röst. Innan vi går vidare till nästa position så ska vi göra en sista sittande. Sträck armarna upp mot taket som att du ska nå någonting högt över huvudet. Och alldeles raka armar. Spreta med fingrarna. Sänk ner axlarna så att även om du drar armarna så högt du kan så försök att ha raka armar men lite avstånd mellan axlar och öron. Så en lång stolt nacke fortfarande. Låt dina fingrar sträva upp mot taket, spreta på dem och rotera händerna så att du värmer upp handlederna. Så jag snurrar händerna åt det ena hållet, raka armar, bara snurra runt händerna. Och fingrarna rör jag samtidigt. Kanske så här, heter det? Knyter händerna. Knyter fingrarna och sen spreta med fingrarna. Så det kan man också göra lite samtidigt. Det är inte alls noga hur du gör här. Utan bara värm upp handlederna och fingrarna. Rotera åt andra hållet. Och på nästa utandning släpp ner händerna. Bra jobbat! Vi kommer nu gå vidare till alla fyra. Så knästående. Att stå på alla fyra. Och om man känner att det är lite oklart så ska jag vara väldigt noga och förklara vad jag menar med det. Så knäna placerade på golvet under höfterna. Så höftbrett isär. Lite avstånd mellan knäna. Och fötterna ligger i bakom. Sen sätter jag i mina händer rakt under axlarna. Spretar med fingrarna. Sätter i hela handflatan mot golvet. Så här står vi som ett bord kan vi tänka. Det brukar kallas för tabletop position. Om man går på en yogaklass så säger man ofta tabletop position, bordet. Eller på alla fyra. Och vi ska nu göra någonting som heter katt och ko. Och det som är viktigt att tänka på här det är dels då att spreta med fingrarna, ha en stabil grund att stå på. Knäna under höfterna, händerna rakt under axlarna. Raka armar, men inte översträckta armar. Utan om du provar att sträcka armarna så mycket du kan. Och sen böjer dem lite grann. Bara lite granna så att det knappt syns om någon skulle se. Utan bara en liten känsla av att du har en mikroböjning i armbågsleden. Och det är för att skydda armbågsleden. Och inte översträcka och hänga i armbågsleden. Och det blir också lite jobbigare när man gör så här. Så. Spreta med fingrarna. Aktivera magen. Så tänk att naveln sugs in mot ryggraden. Så att du skyddar ryggen här nu i de övningarna som vi ska göra. Så att du har en aktiv mage. Du behöver inte spänna magen det hårdaste du kan utan bara ha en medvetenhet om att den är där helt enkelt. Blicken är riktad rakt ner mot golvet. Så, lång rak nacke, blicken ner mot golvet, ansiktet neråt. Och från den här positionen så ska vi göra katt och ko och vi börjar med ko. Låt magen släppas ner mot golvet. Sittbenen strävar upp mot taket, bakåt. Och blicken går framåt.
Så ansiktet är framåt, bröstet strävar eller strålar framåt och magen är neråt. Så en ordentlig svank i ryggen. Jag böjer mina armbågar ganska mycket för jag tycker att det blir lättare att kunna hålla avstånd också mellan öron och axlar. Så en svankande rygg, det är ko. Och sen tvärtom, katt. Som en katt som skjuter rygg. Så låt svanskotan dras in, låt naven dras in mot ryggraden och kurva kroppen, kurva ryggen. Låt dina skulderblad komma isär och tappa ner hela huvudet. Så låt din haka nudda bröstbenet. Och nu ska vi växla mellan de här två, helt i din egen takt. Så, ko, svanka, sittbenen upp på taket, ansiktet framåt, uppåt. Och katt, andas ut, skjut rygg som en katt. Naven, in mot ryggraden, huvudet hänger neråt. Så känns det lätt att göra den här övningen så kan du göra den så, tillsammans med ditt andetag. Så andas in på ko, andas in när du svankar och andas ut när du kurvar ryggen. Skjuter rygg som en katt. Andas in, blicken fram. Andas ut. Kurva ryggen och släpp ner huvudet. Fortsätt ett par gånger till i din egen takt. Tänk på att det här är en rygguppvärmning för att mjuka upp ryggen. Händerna och knäna och fötterna är kvar i golvet. Du kan sedan stanna till alldeles rakt i den här bordet, tabletop position, där vi är helt neutral rygg. Händerna, knäna och sen fötterna i golvet. Och fötterna kan antingen vara med tårna i eller fotryggen i golvet. Så det spelar ingen roll hur dina fötter är, men de ligger i golvet bakom dig. Nu ska du få röra dig fritt i den här positionen med de här punkterna som jag gick igenom i golvet och röra dig framåt, bakåt. Skifta vikten från sida till sida. Värm upp ryggen precis som du vill. Det här bestämmer du helt och hållet själv hur du vill göra. Så vi fortsätter att mjuka upp ryggen. Involvera huvudet också, nacken. Tänk att nacken är en förlängning av ryggraden. Och det finns inget rätt eller fel. Bara prova och se vad som funkar för din kropp. Stanna sen till igen i utgångsläget på alla fyra. Och vi ska gå till barnets position, child's pose, som är en slags viloposition. En bra position att komma till när man vill ta en paus. Låt stortårna nudda varandra. Så fotryggen ligger i golvet, stortårna pussar varandra, nuddar varandra. Låt dina knän komma isär en bit. Du kan testa själv vad som funkar för dig. Jag har mina knän nästan lika brett isär som min matta. Och skifta sedan vikten bakåt så att rumpan nuddar hälarna. Och många av oss når inte ner med rumpan till hälarna. Man kan också ha en kudde där. Eller låta det vara ett avstånd. Det spelar ingen roll. Sträcker ut armarna framför dig. Händerna långt fram på golvet. Så handflatorna mot golvet. Du kan låta händerna, eller förlåt, du kan låta armarna komma ner mot golvet. Och allra sist också låta bröstbenet komma ner mot golvet, alltså sträva neråt. Och sist av allt, försök att lägga i pannan mot golvet. Och här är, den här positionen är jätteskön för vissa av oss. Och för andra känns den att det kanske gör ont och så. Och då kan du ta kuddar och filtar och lägga mellan, som sagt, rumpan och hälarna. Eller vid höften, mellan låren och magen. Testa här vad du behöver för att den här positionen ska kännas som en skön position. Vi stannar här.
en liten stund till. Andas. Och försöker att sjunka in i positionen lite till. Kom nu kontrollerat och lugnt upp till alla fyra igen. Så, vi drar in knäna lite grann så att de är i höftbredd och låter fötterna ligga i med lite mellanrum. Och så står vi raka i ryggen i bordet, utgångspositionen på alla fyra. Och nu kommer vi göra en balans- och bålövning som man kan, antingen gör man precis det jag gör eller så gör man bara delar av det. För den här kan vara lite ganska utmanande för många. Som sagt, du gör precis alla övningar på ditt sätt, det som funkar för din kropp. Jag visar hur jag gör. Så, alla fyra punkter i golvet, knäna och händerna. Låt sen ditt högra ben sträckas ut bakom dig. Så höger tår i golvet. Höger knä är helt sträckt. Hälen strävar bakåt och händerna är kvar i golvet. Vänster knä är kvar i golvet. Om det här känns bra och du känner att du har en stabil position, då kan du lyfta höger fot från golvet. Antingen bara några centimeter eller någon decimeter. Lyfter du för högt, då är det lätt att du svankar. Så aktiv mage, låt foten vara flexad, alltså låt hälen sträva bakåt i rummet och tårna peka ner mot marken så att vi också har jämna höfter och en jämn fördelning av vikten på de andra tre punkterna som är i golvet. Så höger ben svävar, sträcker bakåt och om det här känns superlätt och du vill ha en utmaning till så sträck vänster arm framåt i luften. Rakt fram, inte högt, bara i samma höjd som benet. Antingen har du handflatan neråt eller så har du tummen upp mot taket som att du ska hälsa på någon och spreta med fingrarna. Blicken är rakt ner i golvet. Och kom långsamt kontrollerat ner med ben och arm. Och så gör vi andra sidan. Vänster ben sträcker bakåt. Sträck igenom knät, vänster tår i golvet. Känns det lätt? Prova att lyfta vänster ben. Och sen om du vill höger hand och arm, så sträck igenom hela högerarmen. Tummen pekar antingen upp mot taket som att du ska hälsa, ta i hand med någon, eller handflatan neråt. Pressa ifrån golvet, aktiv mage, flexa gärna foten. På bakre benet, det är benet som svävar. Och kom sen långsamt ner. Vi gör andra sidan en gång till. Så höger ben bak, sträcker igenom, lyfter upp och vänster arm fram. Rak arm, rakt ben och bara höger hand i golvet och höger knä och underben i golvet. Foten också där bak. Men höger ben är helt i luften, samma med vänster arm. Och vi balanserar och långsamt kommer ner. Jag tycker att det är superjobbigt idag. Det är olika jobbigt olika dagar. Och ännu jobbigare när man ska prata samtidigt. Men då kör vi sista. Alltså, vänster ben sträcker bakåt. Vänster tår i golvet. Känns det okej så lyfter vi upp, annars har vi kvar dem där. Så ett rakt vänsterben svävar i luften. Stark mage. Undvik att svanka. Förlänger höger arm framåt. Så att höger arm och hand sträcker framåt. Som att du ska nå någon som står framför dig. Långa fingrar. Handflatan antingen neråt eller tummen uppåt mot taket. Som att du ska hälsa på någon. Ta i hand. Andas in. Och på en utandning kommer vi ner. Bra! Den var jobbig.
Okej, så nu har vi även kört lite bålträning och balans. Och jag skulle vilja gå vidare till att köra en stående balans också. Så. Vi kommer upp till stående. Fötterna i golvet med höftbredd isär. Precis som jag sa om knäna när vi stod på alla fyra. Så. Hur vet man att det är höftbrett isär? Det där är olika för alla. Jag brukar tänka att jag får plats med två knytnävar. Mina händer, de får gott någon plats mellan mina fötter. Då vet jag att jag står höftbrett isär. Och jag böjer mina knän för att få extra kontakt med golvet. Jag spretar på mina tår och känner att jag har hela fötterna och alla tår i golvet. Aktiverar magen, alltså spänner till magen lite grann genom att dra naven in mot ryggraden. Och jag låter också svanken, alltså ryggslutet, slätas ut genom att tänka att svanskotan går inåt, neråt, framåt. Som att man skjuter fram höften lite grann utan att skifta vikten. Så stå kvar på hela fötterna. Så med böjda knän så kan jag sedan sträcka ut dem och känna att jag har en stabil grund att stå på. Jag tar mina händer, låter armarna hänga längs med sidorna. Och gör man det bara som vanligt så är det ofta så, tycker jag i alla fall, att mina händer åker inåt. Alltså så att händerna kommer mot låren. Och det du kan tänka på är att du istället i den här positionen, i bergspositionen som den heter, ska låta händerna komma fram. Så ta fram dina handflator som att du ska visa någon som står framför dig insidan av dina händer, handflatorna. Så jag spretar med mina fingrar, låter händerna komma framåt, handflatorna framåt. Axlarna kommer bort ifrån öronen så jag har den här långa stolta hållningen som vi jobbade med när vi satt ner. Samma sak nu stående. Låt dina tår, det här är ett litet extra tips för att känna att man får kontakt med golvet. Lyft dina tår från golvet och låt spreta på dem ordentligt och sen lägg ner lilltån och en tå i taget. Så fortsätt lägg ner en tå i taget, allra sist stortårna och verkligen spreta med fötterna. Det är ett bra sätt att få kontakt med golvet. Härifrån. Från bergspositionen, eller mountain pose som den heter, så ska vi jobba med balans. Så vi skiftar vikten över till ena foten. Så börja med att skifta vikten till din högra fot. Låt då vänster tå vara kvar i golvet så att du testar lite grann här hur mycket vikt du kan skifta över med. Om det känns enkelt så kan du släppa vänster fot från golvet. Vrida ut ditt vänstra knä så det pekar åt sidan. Och sätta vänster fot på insidan av ditt högra ben. Och då inte på knät utan under knät. Så det är viktigt. Placera vänster foten på insidan av höger vad, smalben. Och peka med det vänstra knät utåt sidan. Aktiv mage. Och här brukar man få höra på yogaklasser att man ska fästa blicken någonstans. Det funkar inte för mig för jag ser dåligt. Så det som är väldigt bra träning är att blunda. Eller titta någonstans där du tycker att det funkar. Det handlar väldigt mycket om att känna att man står stabilt på foten. Att du har kontakt med magen. Och kan sträva uppåt med toppen av huvudet samtidigt som du rotar ner dina rötter neråt som ett träd. Så den här balansen kallas för trädet. Och här kan du antingen ha händerna med handflatorna ihop i det som heter Anjali Mudra framför bröstet. Det som vi gjorde när vi satt ner. Eller kan du sträcka armarna ut åt sidan för att hjälpa med balansen. Eller upp mot taket. Jag har dem snett upp mot taket. Lite som grenar på ett träd. Och tänk på att när du vinglar, det är då du tränar balansen. Och när du ramlar, så kliv bara upp igen. Så ramlar du, gör det ingenting. Det är bara komma upp igen. Okej, sätt ner båda fötterna, skaka loss lite grann.
Bra jobbat. Vi går över till andra sidan, samma sak. Vänster fot ska vi nu skifta vikten till. Låt höger tå, eller låt höger fot långsamt släppa golvet. Så testa. Här finns inget rätt eller fel. Det enda du ska tänka på, det är att försöka hitta balansen på vänster fot. Och det gör inget om du ramlar hela tiden upp igen, eller det är bara liksom upp igen, upp och ner. Jättebra träning. Känns det superlätt och du vill gå vidare, så ta då samma sak på den här sidan. Höger fot och placera på insidan av vänster vad, vänster smalben, under ditt knä. Inte på ditt knä, utan under ditt knä. Låt höger knä peka ut åt sidan. Och foten alltså var på insidan av det sträckta benet som vi står på. Det här är inte jätteviktigt. Det viktiga är som sagt balansen på den vänstra foten. Det är det som vi tränar på. Placera händerna någonstans där du tycker att de hjälper dig att hitta balansen. Du kan blunda eller titta. Och ramlar du, kom bara upp igen. Lång stolt hållning. Och ibland hjälper det faktiskt att skratta eller le under tiden. Det brukar en av mina favorit-yogalärare säga. Att när det är svårt så bara le. Ja, det funkar ganska bra. Där ramlar jag ner. Bra jobbat. Skaka loss benen lite grann. Då var vi klara stående. Nu ska vi lägga oss ner. Så kom till golvet. Och jag har ju en träningsmatta, en yogamatta att ligga på. Och vill du ligga på något lite mjukt så gör det. Det funkar bra rakt på golvet också. Så sträck ut dina ben och lägg dig på rygg. Låt armarna ligga på golvet längs med kroppen. Så mina händer ligger i höjd med mina höfter. En liten bit ut till sidan av kroppen. Så att det finns en eller två decimeters avstånd mellan min kropp och mina händer. Samma med benen. Avstånd mellan fötterna. Och slappna av i benen. Så vi börjar med att ta ett djupt andetag in genom näsan. Och andas ut. Ibland kan det vara väldigt skönt att pusta ut genom munnen. Så vi gör det en gång också. Andas in genom näsan. Och pusta ut genom munnen. Innan vi gör vår avslappning på rygg här, så ska vi göra en sak till för att sträcka ut ryggslutet. Och sträcka igenom våra ben lite grann. Så ta ditt högra knä, ditt högra ben och böj det. Lyft upp knät mot din mage så att sträva med ditt lår mot magen. Försök att nudda höger lår mot magen. Och då böjer jag mitt knä väldigt mycket. Och tar tag med mina händer runt mitt smalben. Så jag kramar om hela mitt högerben som är väldigt böjt. Ligger kvar på rygg. Näsan upp mot taket. Och vänster ben är helt sträckt längs med golvet. Tycker man att det här är jättesvårt, det förstår jag. Ett tips är att ta vänster ben och böja det. Och sätta i vänster fot i golvet. Så vänster fot i golvet så att vänster knä pekar rakt upp mot taket. Då blir det lite lättare att sträcka ut ryggen. Och lite lättare att få grepp om knät. Och sen kan man, om man vill, prova att sträcka ut det där vänstra benet igen. Så här kan den här stretchen kan kännas olika för alla. Det kan vara skönt för ryggen. Avlasta ryggen lite, just ryggslutet. För mig känns det en del på framsidan av vänster höft. Övre delen av låret. Och också lite baksida lår och rumpa på höger ben. Så, vi släpper vårt högra ben och tar det vänstra. Så tvärtom, andra benet. Upp med vänster ben, krama om det ordentligt. Försök att nudda det vänstra låret mot magen. Testa lite vad som funkar för dig.
Antingen böjer du det högra benet och sätter i höger fot i golvet. Så att knät är upp mot taket där också, fast ändå höger fot i golvet. Eller så har du höger ben helt sträckt. Andas in här. Och andas ut. Nu ska vi ta tag om båda benen för att avsluta den här övningen. Så krama om båda knäna. Låt båda benen komma upp mot magen. Och gunga gärna lite från sida till sida om det känns bra. Massera ryggen. Vi kommer sen till mitten, stilla. Och tar ner en fot i taget i golvet och sträcker ut benen. Sträck ut benen helt och hållet så du blir lång. Ta gärna dina händer och armar och sträck dina händer över huvudet längs med golvet. Så hela kroppen nuddar golvet. Du ska bli så lång som möjligt från dina tår till dina fingertoppar. Så raka armar bakom ovanför huvudet. Långa raka armar. Sträck på dina tår. Sträck på dina fingrar. Och slappna sen av. Låt dina ben ha lite mellanrum och skaka om dem lite grann. Alltså gunga med dina ben lite från sida till sida. Ta dina armar ner så att de ligger längs med kroppen. Så att händerna är i höfthöjd. Armarna nuddar golvet. Är 1 eller 2 decimeter. Eller kanske mer. Utanför din kropp. Så att du ligger avslappnat på rygg. Vi kommer stanna här en liten stund. Och bara låta andetaget vara precis som det är. Och för att slappna av ordentligt så tar vi det djupaste andetaget vi har tagit på hela dagen. Andas in. Och pusta ut genom munnen. Slappna nu av i hela kroppen. Känn kontakten med golvet. Där din kropp nuddar golvet. Baksidan av kroppen. Huvudet. Axlar, rygg. Rumpa. Känn att hela din kropp är tung. Och avslappnad. Känn att ditt ansikte slappnar av. Slappna av i käkarna. Runt dina ögon. Ögonbrynen. Och slappna av i pannan. Blunda. Och låt andetaget bara vara precis som det är. Vi avslutar den här klassen. Antingen så ligger du kvar på rygg. Precis som du gör så länge du vill. Eller så gör du som jag och tar dina händer. Ta handflatorna mot varann i Anjali Mudra. Handflatorna mot varann. Fingrarna pekar upp mot ditt ansikte. Tummarna nuddar bröstbenet och armbågarna strävar åt sidan. Och så tackar vi oss själva och varandra för det här yogapasset genom att säga namaste.